Precis, elektriska aktiebolag i Stockholm. Det var en sån här liten hiss som vi åkte förut också. Inga problem. Det väger mer än 160. Ja, typ 190. Åh. Vad är det på? Ska jag åka ner? Någon som kör ut eller? Nej. Dra. Stäng. Jävla snoppis. Känns det här sen han stannar. Modernisera. Jävlar. –6797 står det. Ingen byggår specifikt. Serienummer saknas, Hagagatan 44. Va? Mm-hmm. S3 säkert. Jag undrar när vi byggde om den här. Säkert 5 år sedan eller något. Våning 4. Japp, det var S3. Bottenvåning.